Sådär, hej på dig. Jag ska spela in 4 små klipp om kommunikation. NLP är ju en av mina bakgrunder och NLP och kommunikation är väldigt bra kompisar. Och det här gör jag inte för att du ska bli bättre på att manipulera andra, utan kommunikation. Ju bättre vi är på att förstå varandra och kommunicera med varandra, desto bättre blir världen. Jag är helt övertygad om det. Så vad är det första steget då om du vill bli en fantastisk kommunikatör eller kommunikatörska? Är det snygg frisyr, nyduschad, är det trimmade näshår, är det glittrande ögon, ett bländande leende, är det att säga så mycket som möjligt, är det att använda långa meningar, komplicerade ord? Ja, du vet säkert vad det är. Det första steget i all kommunikation är såklart att lyssna. Och nu när jag säger lyssna, då menar jag inte bara ljud eller öron, utan jag menar verkligen att ta in och använda alla sinnen du har. Du kan lyssna med ögonen, du kan lyssna med din kropp, du kan lyssna med så mycket mer än dina öron. Och lyssna nästa gång du har förmånen att lyssna på någon annan. Lyssna verkligen efter vad som sägs, vad som inte sägs, hur det sägs. Hur ser de ut när de säger det? Tittar de på det? Tittar de bort när de säger någonting? Tittar de upp eller hur det gör de? Hur ändras deras kroppshållning när de pratar om vissa saker? Hur använder de sina händer? Och verkligen titta på dem och sug i dig. Som om du har sett den här personen för första gången. Låtsas att det är första gången du hör någon prata. Det är en bra övning. Vad gör de? Vad är ord för någonting? Vad låter det? Vad vill de förmedla? Vad slår de här orden an i dig? Det är jättespännande. Och ta personer du har sett 1000 gånger, din partner till exempel. Om du tittar på honom eller henne med nya ögon och verkligen studerar. Hur ser näsan ut? Hur ser munnen ut? Hur ser läpparna ut? Hur ser öronsnibben ut? Och lyssna med alla dina sinnen. Det här är absolut första steget. Och vill du ta det ännu längre, försök. Gör ditt bästa för att lyssna på det som finns bakom rollen. Vi har ju alla roller, det är en av mina, det jag jobbar mest med, att gå bakom alla de här rollerna. Vi har alla roller och bakom den här rollen, bakom de här spelen vi spelar, där finns det någonting fantastiskt. Och ibland glimtar det där fram. Oftast när det glimmar i människors ögon, då vet man att då pratar de om någonting riktigt. Det kan du se, är de lite döda i ögonen, så här, då pratar de oftast från huvudet. När de pratar från hjärtat, då glittrar ögonen. Så, det är bra tecken. Så där, det var första av, 4 små klipp där jag pratar om kommunikation. Och det första steget är att lyssna. Och världen, börjar du lyssna på världen, öppna dig själv för världen, då förändras hela ditt liv, det kan jag säga. Och istället försöka stoppa och blockera, så ta in istället. Lyssna mer. Jättebra. Så där, det var första klippet av 4.